Nilsson till matchig och så är det gott om folk framför målet. Luleå alltså utan målvakt. Färjestadspelarna jobbar kopiöst för att få pucken ut i zonen. Kommer att lyckas med det här genom Jörgen Jönsson som åker in i anfallszonen med sig. Ja, det är mål! Mattias Johansson, nu är det avgjort 18:56. Och matchen är över och Färjestad är svenska mästare. Och till och med Per Bäcksman vågar jubla och gråta på en gång. Kolla in Roger Johansson. Jörgen Jönsson är iskall och trots att det är öppen kasse så spelar han pucken till Mattias Johansson. Och han så kunde ha tangerat Lobens målrekord. Ja, då är man lagspelare när man inte tänker på sina individuella prestationer utan ser till att det blir mål istället. Kolla in Pelle Bäckman. Där ser man lite tårar. Ja. Dagen har slutat spela. Där är det slut! Färjestad, svenska mästare 1997. Stort grattis säger vi till en fantastisk slutspelserie där laget slagit ur underläge i princip hela tiden och av experterna var uträknad efter den stora förlusten i tisdags. 7-4 blev det ikväll. En finalserie med 3-2 i sadden, 5-2 på hemmaplan, förlust 2-7 och så 7-4 ikväll.